Söker du energioptimering för din verksamhet? Många industrier står inför utmaningen att behöva minska energiförbrukningen och minimera deras koldioxidavtryck genom att fokusera på grön energi. Lösningen: värmeåtervinning från ExoDraft. Med en lösning som bygger på värmeåtervinning som ExoDraft kan du minska dina CO2-utsläpp och på samma gång uppnå lägre kostnader för energi utan att påverka din produktion. Överskottsvärme finns i en mängd olika branscher och ofta skickas värmen direkt ut i skorstenen. Genom att fokusera på ett effektivt utnyttjande av spillvärme kan ditt företag använda upp till 80% av den energi som skulle ha gått förlorad. Överskottsvärmen som omvandlas till varmt vatten och sedan kan överföras till fjärrvärmenätet och återanvändas i produktionen som används för uppvärmning, bad, rengöring och mycket mer. Processen från det första besöket till nyckelfärdiga lösningen. ExoDraft besöker ditt företag och utför en analys samt loggar av processer som genererar överskott av värme. Genom att använda vår OptiCalc-programvara kan vi beräkna hur mycket du kan spara och vad avkastningen på investeringstiden är. Bidrag ges ofta till företag som investerar i värmeåtervinning. Vi är bekanta med den lagstiftningen och hjälper gärna dig och din energirådgivare med en ansökan. Vi designar och illustrerar den optimala lösningen för ditt företag. Och därefter levererar vi och installerar systemet så att du kan få en nyckelfärdig lösning. Vidare så erbjuder vi dig en kontraktstjänst, din garanti för att ditt värmeåtervinningssystem alltid fungerar på ett optimalt sätt. Och det bästa av allt är att avkastningen av investeringen vanligtvis är mindre än 2 år. Fortfarande inte övertygad? Besök exodraft-varmeatervinning.se för att lära dig mer.